Avsnittet som du strax kommer att få se påbörjade jag faktiskt redan i november 2021, det vill säga förra året. Men eftersom att det hela tiden har dykt upp annat som jag ansett borde prioriteras före, blev detta avsnitt inte färdigställt förrän nu. Men som det gamla ordspråket säger, den som väntar på något gott. Delar av avsnittet kan säkert av vissa uppfattas som gammal skåpmat eller kanske rent av löjligt, barnsligt eller ovidkommande material. Men jag har ändå en poäng med allt som jag kommer att säga, så stanna kvar. Jag kommer även att lyfta fram mer allvarsamma saker längre in i avsnittet. Uppgifter som jag tror är helt nya och mycket tankeväckande för många av er. Så se nu avsnittet i sin helhet, det vill säga från början till slut. Men nog om detta, för nu kör vi! Jag har valt att kalla avsnittet för nazistisk och rasistisk historia, och detta med tanke på de rödgrönas väldigt bruna rötter. Extremvänstern och miljötalibanerna använder ju ofta uttrycket de blåbruna om sina meningsmotståndare med syftet att det då ska liknas vid nazister. Speciellt uppmärksammat är väl dessa benämningar om blåbruna från Miljöpartiets håll i form av Per Bolund och Märta Stenevis uttalanden som visats väldigt många gånger på bland annat sociala medier. I synnerhet handlar det om två klipp som jag antar att de allra flesta utav er antagligen redan har sett. Jag väljer ändå att visa dem igen. Och här kommer först Stenevis uttalande från ett tal i riksdagen. Och från det blåbruna blocket, och ja, jag kommer kalla det blåbruna blocket vad den enskilda partier väljer att kalla sig själva. Och här kommer nu ett exempel på Bolunds uttalande. Detta klipp kommer från ett debattprogram som sändes i SVT. Där han verkligen fick mothugg från en med all rätt mycket arg Jimmy Åkesson. Jag tycker problemet med Moderaterna och hela den blåbruna sidan är ju att man söker ju på fel ställe. Jag måste bara, innan jag svarar på det, Per Bolund. Vem är brun här? Vem menar du är brun? Du pratar om de blåbruna. Vem är brun? Vem är brun? Ja, Miljöpartiet gör sig faktiskt om möjligt ännu dummare än vad de faktiskt är. Varken Moderaterna, Kristdemokraterna eller Sverigedemokraterna har något brunt i deras partisymboler, utan domineras av färgen blått med inslag av vitt eller gult. Man skulle kunna säga blågult som är svenska flaggans färger och blåvitt som är Göteborg, Sverige. Kan det bli svenskare? Blåvitt kan förvisso även vara färgerna på Finlands flagga. Men vi håller oss åtminstone inom Norden. Många har faktiskt under senare tid även börjat prata om det blågula blocket. Alltid retar det väl någon. Men nu åter till anklagelserna om blåbrun, eller rättare sagt epitetet brun, som används med syftet att rasist- och naziststämpla framförallt Sverigedemokraterna. Inte ens Hitlers nazister hade något brunt på sin hakkorsflagga, utan den dominerades utav färgen rött.
Det nuvarande svenska partiet som kan räknas som nazister, NMR eller Nordiska motståndsrörelsen, har på sin flagga en svartsticka och färgen som dominerar på denna flagga är grönt. Vart förs tankarna nu? Rött och grönt. Och blandar man dessa två färger så blir det ju som bekant brunt. Så jag tycker nog att våra rödgröna borde tänka om mer än en gång innan de kallar sina meningsmotståndare för bruna i fortsättningen. Dessutom har faktiskt både Socialdemokraterna och Centerpartiet sina rötter i nazism och rasism. Mer om detta lite längre fram i avsnittet, så missa för all del inte detta utan stanna kvar. Jag vill nu, det vill säga när detta avsnittet spelades in, med mycket stor glädje nämna att kanalen har fått sin första företagssponsor, nämligen Akutjuridik, som har en för svenska marknaden helt unik produkt som man kallar för Min vårdvilja. Med detta juridiska dokument som är utformat likt ett arvstestamente får man den vård och omsorg som man själv har önskat ifall man i framtiden skulle drabbas av en olycka eller sjukdom som gör att man inte kan föra sin talan själv helt enkelt. Detta, det vill säga min vårdvilja, borde alla människor ha, och jag rekommenderar er verkligen att gå in på akutjuridik.se för att läsa mer direkt efter du har sett färdigt på detta program. Nu när du tittar har kanalen eventuellt påbörjat ett samarbete med ännu fler företag, och dessa kommer i så fall att presenteras i något avsnitt lite längre fram. Detta eftersom att programmen är förinspelade med lite framförhållning för att jag ska hinna med allt efterarbete med redigering och mycket annat. Hur som helst kommer nu i detta sammanhang också ett mycket kort annonsinslag från kanalens sponsorer Exklusiv Deluxe. Det vill säga innan vi går vidare med ordinarie innehåll i programmet, så stanna kvar! Om du och ditt företag också vill synas här på Sveriges Forum kan du kontakta mig via telefon eller mail, så tar vi det hela därifrån helt enkelt. Nog om detta, för nu fortsätter vi med ordinarie innehåll på detta avsnitt. Miljöpartiet kan tyvärr inte beskyllas för en mörk nazistisk historia eftersom att de inte bildades förrän året 1981. Det finns dock en mängd inlägg och bilder på exempelvis Facebook som på ett litet skämtsamt sätt gör gällande att det sista dårhuset i Sverige lades ner år 1980 och att Miljöpartiet bildades året därpå, och att detta inte skulle kunna vara en slump. En enligt mig väldigt rolig historia, men den är tyvärr inte sann. Mentalsjukhusen i Sverige fanns kvar längre än så, långt längre än så. Enligt mina uppgifter stängdes den sista mentalsjukhusen kring millenniumskiftet, det vill säga cirka 20 år efter bildandet av Miljöpartiet. Och än idag finns det ju något liknande, fast nu kallas de istället för sluten psykiatrisk vård. Detta är tyvärr sanningen, annars hade det varit en mycket intressant sammanträffande, för man kan ju onekligen tro att miljömupparna måste ha något fel i hjärnkontoret. Hur som helst har Miljöpartiet ställt till med enormt mycket skada och elände för Sverige. Det tycks ju inte finnas någon gräns för deras galenskap, eftersom att de ständigt lägger fram nya och helt vansinniga förslag, det ena värre än det andra. Om inte Olof Palme hade avskaffat tjänstemannansvaret
året 1976 tycker jag personligen att företrädarna för Miljöpartiet borde förstå till svars i domstol och dömas för vad de har ställt till med i Sverige. Om jag nu ska bli lite mer allvarlig, det vill säga när det gäller nazistisk och rasistisk historia, vill jag främst belysa att Centerpartiet och Socialdemokraterna, varav båda brukar anklaga andra partier för detta, trots att det är de själva som har den allra mörkaste historien. Faktum är att Centerpartiet är det enda av riksdagspartierna som faktiskt har haft rent nazistiska punkter inskrivna i deras egna partiprogram. Centerpartiet hette före året 1957 Bondeförbundet och redan 1933 kunde man i deras egna partiprogram läsa följande och jag citerar: "Som en nationell uppgift framstår den svenska folkstammens bevarande mot inblandning av mindervärdiga utländska raselement samt motverkande av invandring till Sverige av icke önskvärda främlingar. Folkmaterialets bevarande och stärkande är en livsfråga för vår nationella utveckling." Slut citat. Faktum är att Centerpartiet har en mycket mörk historia, men jag väljer nu för tillfället åtminstone att lämna den till förmån för det betydligt större partiet som tyvärr också har regeringsmakten i Sverige. Åtminstone just nu, nämligen Socialdemokraterna och deras mycket mörka historia. Jag mjukstartar med vår förra statsminister och tillika före detta ledare för Socialdemokraterna, nämligen Stefan Löfven. Han har faktiskt sagt, och jag citerar igen: "Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti med nazistiska rötter." Slut citat. Jag tycker att han borde ha tänkt efter mer än en gång innan han gjorde detta uttalande. Jag tänker i detta sammanhang faktiskt på två av de gamla hedliga svenska ordspråken, nämligen på att sopa rent framför sin egen dörr eller sklett eller lik i garderoben, som man också kan säga. Självklart kan inte Stefan Löfven precis lika lite som alla oss andra hjälpa vilka som har satt honom till världen, det vill säga vilka som hans föräldrar är eller var. Men jag tycker ändå att han borde tänkt sig för lite innan han själv kastar sten i glashus, för att ännu en gång använda ett gammalt klassiskt svenskt uttryck eller ordspråk. Vad jag menar kan ni se på en illustration som jag har gjort, som vi kan kalla för hans släktträd av hans allra närmaste anhöriga, som jag nu kommer att visa upp. Med vetskapen om denna personliga bakgrund tycker åtminstone jag att hans uttalande bara känns som ett spel för gallerian och som ett enda stort hyckleri, eller hur? Med detta sagt lämnar jag nu Stefan Löfven för att gå in på själva partiet, det vill säga Socialdemokraternas mycket mörka historia. Arthur Engberg hade en mycket djup inblandning i Socialdemokraternas olika verksamheter med mera under en mycket lång tid, och om honom har jag en hel del att berätta. Han var under sin karriär bland annat en socialdemokratisk riksdagsman, ledamot av partistyrelsen, landshövding i Västernorrland, chefredaktör för tidningarna Arbetet, Socialdemokraten och nykterhetsrörelsens tidskrift Reformator. Han var också under perioden 1932-1936, det är för mig något krångliga ordet att uttala, nämligen ecklesiastikminister, vilket idag närmast motsvaras av utbildningsminister, men posten innefattade även frågor kring behandlandet av kyrkliga och prästliga frågor.
Även kultur, allmän uppfostran, arkiv, bibliotek, akademier, museer, utbildning och forskning ingick i hans ansvarsområde. Arthur Engberg var nämligen en av de främsta förespråkarna för inrättandet av det rasbiologiska institutet under året 1921. Något som jag kommer att återkomma till lite längre fram i detta avsnitt. Under samma år, det vill säga 1921, sa Engberg under ett tal i riksdagens andra kammare följande, och jag citerar: "Vi har ju lyckan att äga en ras som ännu är ganska oförstörd. En ras som är bärare av mycket höga och mycket goda egenskaper. Men det underliga är ju att medan vi är ytterst angelägna om att ha stamtavlor över våra hundar och hästar, så äro vi inte alls angelägna att se till hur vi skola bevara och skydda vår egna svenska folkstock. Det är verkligen på tiden att detta sker." Slut citat. Folkbildaren och den socialdemokratiska statsministern under åren 1925-1926, Rickard Sandler, som även han hade mängder av uppdrag inom partiets regi under många år, sa under en regeringsproposition 1927 följande, och jag citerar återigen: "Värdet av att vårt lands befolkning är av en sällsynt enhetlig oblandad ras kan knappast överskattas. Det är därför av betydelse att kontrollera invandring av folkslag som ej är till båtnad för oss låta sig sammanblandas med vår befolkning." Slut citat. Bland de mindre värda raserna räknas exempelvis judar, svarta och zigenare. Får man ens kalla dem så idag? 1931 var det återigen dags för ett uttalande av samma man, det vill säga Rickard Sandler. Denna gången gällde hans yttrande den dåvarande utlänningslagen. Men här kommer jag kanske att få problem i efterhand med min kanal på grund av dagens PK-Sverige. Och jag hoppas verkligen att jag inte kommer att få några anmälningar eller någon avstängning, eftersom att jag kommer att använda det numera nästintill förbjudna N-ordet i hans citat. Men utan att göra detta förstår man inte hur grovt detta faktiskt lät. Alltså vad företrädare för vårt land faktiskt har sagt offentligt. Jag kommer även i fortsättningen av detta avsnitt att använda orden som ursprungligen användes, och jag tar således en stor risk nu. Mitt syfte med detta är alltså inte någon HMF eller hets mot folkgrupp, utan en redogörelse av svensk historia med de orden som användes då, och jag hoppas verkligen att jag har förklarat mig på ett sätt som gör att orden blir acceptabla i detta sammanhang. Nu kommer citatet från Rickard Sandler. "Det säger sig självt att färgade raser under inga förhållanden, framförallt negrer, inte ens som tillfälliga besökare, utom i rena undantagsfall, bör äga tillträde till riket." Slut citat. Om vi backar något i tiden till år 1920, då Hjalmar Branting blev Sveriges första socialdemokratiska statsminister, väntade han bara ett år, det vill säga till 1921, med att instifta det mycket ökända rasbiologiska institutet. Detta gjorde han visserligen inte helt själv, men han var ändå en av de drivande i detta. Det rasbiologiska institutet bedrev sin verksamhet under åren 1922-1935, och bara under det första året mätte man skallarna på mer än 200 000 medborgare. Samma år inlämnades en motion av Ernst Wigforss med flera om att man borde kunna förbättra folkstammen med hjälp av sterilisering av undermåliga.
1934 fick Sverige en lag om tvångssterilisering och 1941 skärptes denna lag ytterligare för att även innefatta människor med asocialt levnadssätt. När Tage Erlander var statssekreterare beordrade han tillsammans med Gustav Möller att såväl zigenare som tattare skulle inventeras. Man gjorde rasbiologiska undersökningar och experiment på långt mer än 100 000 svenskar i vilka man studerade människoraser samt möjligheten till att kunna rasförädla olika folkgrupper med mera. Och 1939 nominerade den socialdemokratiska riksdagsmannen Erik Brandt självaste Adolf Hitler till Nobels fredspris. Ja, Hitler var ju också en kandidat att utnämna, eller hur? Några år senare, närmare bestämt 1946, lanserades boken Nutidens människoraser som skrevs av docent Bertil Lundman. Denna bok användes faktiskt som kurslitteratur vid Uppsala universitet ända fram till 1960-talet. Och i denna bok kan man läsa följande text, och jag citerar igen. Negrerna är jordens mest utpräglade driftsmänniskor. En ras av stora ouppfostrade barn som mindre än andra besväras av några hämningar. Niggen tar dagen som den kommer, skriker, pratar, flabbar. En sådan natur är naturligtvis en utmärkt slav som frånsett enstaka utbrott finner sig ganska väl i sitt öde. Ja, till och med är flabbig i slavhandlarens kedjor. Slut citat. Ja, är inte den texten rasistiskt formulerad så vet åtminstone inte jag vad rasism är överhuvudtaget. Och en annan sak som många svenskar inte vet om, trots att det har börjat komma fram och spridas allt mer nu under senare år, är att även Sverige har haft koncentrationsläger. Ja, du hörde rätt. Koncentrationsläger. Från året 1940 och ända fram till året 1948 fanns det hela 14 stycken hemliga, hårdbevakade och slutna koncentrationsläger i Sverige. Ja, det sista stängdes faktiskt inte förrän 3 år efter att andra världskriget hade slutat. I dessa koncentrationsläger placerades människor som hade fängslats helt utan någon domstol och man hade inte heller fått några tidsbestämda straff. Över 3000 människor var frihetsberövade och dessa koncentrationsläger var omgivna av taggtrådstängsel och bevakade av beväpnade vakter med hundar med mera. Fångarna varierade lite över tid, men man kan sammanfatta dem till antinazister, tyska desertörer och kommunister. Dessa fick utföra ett mycket hårt straffarbete och blev utsatta för tortyr och andra hemskheter. Även mord förekom. Högste chef för dessa koncentrationsläger var ingen mindre än Tage Erlander, alltså den socialdemokratiska partiledaren som dessutom är den person som än idag har varit statsminister i Sverige under absolut längst tid hittills, nämligen i hela 23 år, det vill säga från 1946 och ända fram till 1969 då han överlämnade sitt ledarskap av Socialdemokraterna till Olof Palme. Sammanfattningsvis tycker jag att såväl Centerpartiet som Socialdemokraterna har en mycket mörk historia gällande rasism med mera. Så de ska nog inte anklaga andra partier överhuvudtaget gällande dessa frågor eller ämnen. Eller hur? Jag går inte närmare in i detaljer kring Sveriges koncentrationsläger eftersom att min kollega här på YouTube redan har gjort 2 väldigt bra avsnitt kring detta som jag rekommenderar er att se och lyssna på. Dessa avsnitt heter Sverige och de hemliga lägren under Tage Erlander,
del 1 och del 2. Jag pratar om kanalen som heter SHA70 och som drivs av Carl Kalle Schiller. Gå gärna in och titta och prenumerera även på hans kanal, för han gör även många andra bra program som jag också tror kan uppskattas av er, mina kära tittare. Jag vill självklart också påminna alla er som inte redan är prenumeranter här på min kanal, det vill säga Sveriges Forum, att bli det nu på direkten. Det är ju helt kostnadsfritt, så vad väntar du på egentligen? Och till er som vill göra ännu mer för att mitt arbete ska kunna fortsätta över tid, så är jag givetvis enormt tacksam för donationer och gåvor, antingen via Swish eller till vanligt bankkonto. Kontoinformationen finns i avsnittets beskrivning. Ett mycket stort, stort tack på förhand till dem av er som bidrar ekonomiskt. Det är endast tack vare er som jag överhuvudtaget kan fortsätta med min informationssatsning och med mina samhällsreportage. Glöm inte heller att gilla, kommentera och dela detta avsnitt. Det hjälper nämligen mig till en mycket bättre spridning av mitt gedigna arbete. Tips också med idéer till kommande program. Du kan mejla dina förslag till tips@sverigesforum.se. Avslutningsvis säger jag som vanligt, nämligen ett stort tack för att du tittade på Sveriges Forum. På återseende!